jävla hora. Vem fan tror du att du är? Ditt äckliga jävla feministsvin. En sån som du borde man få att försvinna. Fet är du också. Vem fan skulle vilja vara med dig? Inte jag i alla fall. Fula jävla kräk. Jag skulle inte visa mig ute om jag var du. Så jävla ful som du är. Om jag såg ut som du skulle jag ta självmord. Och så tror du att du är någon. Vem fan är du? Håll käften, jävla svinhycklare. Jag vet var den där jävla horan bor. Ska fan dit och köra upp ett baseballträ i fittan på henne. Är det någon som vill vara med? Ha lite kul. Hon är värd det. Jävla pissludel. Hur fan kan du välja det där? Ful, ful, ful är du. Du ser ut som en hora i det. Det är bättre att du sätter en papperspåse på huvudet. Ingen som vill se dig. Hoppas att du får en kula i skallen, ditt jävla vidriga blatte as. Och hem till ditt land. Det är fan ingen som har bett dig att komma hit. Allt det här är kommentarer som jag har tagit från nätet, från Twitter och Facebook senaste veckan. Och det är inte ungdomar som har skrivit det här. Det är vuxna människor. Vuxna människor i din och min ålder. Med synliga profiler. Bostadsort. Namn. Barn. Pappor och mammor. Som någonstans tycker att det är legitimt att gå ut och säga så här på nätet till andra människor. Man kan undra vad det har hänt med människan. Men jag undrar också, när man har drabbats av det här. När man har fått den här skiten slängd i ansiktet på sig. Hur orkar man gå vidare? Hur orkar man fortsätta brinna för sina åsikter? Att våga stå för det man står för. Att våga fortsätta vara sig själv. Vi ska alldeles strax möta två fantastiska kvinnor som har råkat ut för det här. Som ska berätta för oss hur de går vidare och hur de hanterar den här typen av kommentarer som kastas mot oss. Men innan dess så ska vi välkomna upp på scen Mårten Schultz och Nils Funke i en duell om rättigheter och skyldigheter på nätet. Duell? Fan. Mårten Schultz är professor i civilrätt och arbetar som forskare och lärare vid Stockholms universitet. Han utsågs till årets jurist 2012 och årets lärare vid Stockholms universitet samma år. Fortsätt gärna. Nils Funke är journalist och författare, publicist och expert i yttrandefrihetsfrågor. 2006 belönades du med Stora journalistpriset och båda två fantastiskt roligt och en ära att ha er här. Scenen är er. Har ni blodomloppet igång? Jag har suttit i en timme nu. Vi ska väl se om vi kan få fart på den där. Det var en väldigt känslostämd inledning. Och jag är rädd för att jag blir teknokraten. Som då börjar med lite som inte hör det digitala samhället direkt till. Inte, som handlar om kuggkrafter och annat. Som, ska jag trycka på någon knapp här? Eller är det någon som... En knapp. Vilken av dem? Den där. Där. En gång till. Nils frågade mig nu för en timme sedan om jag var på väg. Ett meddelande jag hatar. Begriper den inte än. Jag trodde det var någon Snowden-grej.
varandra och förutsätter varandra. För det handlar ju om ett antal rättigheter, och det här är de där kugghjulen som löper in i varandra. Och detta system som då har utmejslats under så lång tid, det har liksom finslipats, det har trängts tillbaka och det har kommit återigen. Och det är då ett antal grundläggande fri- och rättigheter. Och när man då går in och börjar och justera i de här, då är det fara och färde att de här kugghjulen kommer i otakt och hela systemet krackelerar. Så de här kugghjulen ska man vara väldigt försiktig med. Och för att då ge ett litet perspektiv på det som då faller innanför och utanför det här extra starka grundlagsskyddet. Vi har ju ett starkt skydd för yttrandefriheten i regeringsformen och även i Europakonventionen. Men sen har vi också då de här två grundlagarna som ger ett detaljerat och mycket reglerat och starkt skydd åt verksamheterna. Och det här är då mediedagen 2015 som då Nordicom i Göteborg har mätt upp det, var svensken i snitt tillbringar sin dag när det gäller mediekonsumtion. Och jag har roat mig med att ta bort de delar som inte faller in inom tryck- och yttrandefrihetsregleringen. Och det är de där vita partierna. Så som man ser, och jag tycker man ska ha det här perspektivet med sig också när vi pratar om näthat och hot, att den stora delen av svenskens mediekonsumtion sker ändå inom det område som regleras av tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen med de regler som finns där och även det press- och yrkesetiska system som de flesta av de här verksamheterna lyder under. Därmed inte sagt att vi inte ska diskutera de här vita partierna och det som förekommer där, men jag tycker ändå man ska liksom ha lite proportion på var mediekonsumtionen sker och vad som faller utanför och innanför yttrandefrihetsgrundlagarna. Ni får se det här som en liten ram till att börja med, och sen kan vi gå in i detaljer och då får Mårten ta över. Nu? Ja, nu. Okej. Okay. Har du somnat där borta? Nej, jag förväntade mig ett upplägg för bråk, men det... Det skulle ju du stå för, sa vi. Ja, okej. Okay. Det är sant. Om kugghjulen hamnar i obalans så faller systemet, säger Nils Funke. Problemet är att kugghjulen inte är i balans. Kugghjulen här består av att vi har flera friheter och rättigheter som ligger i basen på det normativa systemet. Vi har yttrandefriheten som har ett särskilt grundlagsskydd i Sverige. Vi har två av fyra grundlagar handlar bara om yttrandefrihet. Två av fyra grundlagar. I den andra viktigaste grundlagen, regeringsformen, samlas alla andra rättigheter. Där har vi egendomsskydd, vi har mötesfrihet, demonstrationsfrihet, skyddet för privatlivet i form av skydd för post. Allt det har fått trängas ihop i ett kapitel i regeringsformen som dessutom byts ut ofta än Kim Kardashian byter kläder, det vill säga hela tiden. Och så har vi två av fyra grundlagar, varav en har 250 år gamla anor. Som bara hanterar yttrandefriheten. Systemet är skevt. Det är skevt, det är fel i början. För yttrandefriheten är bara en av många andra rättigheter. Det är inte en finare rätt än integritetsintresset eller privatlivsskyddet eller egendomsskyddet. Eller rätten att få mötas eller rätten att slippa bli hotad eller torterad. Det är inte finare rätt, det är en av flera rättigheter. Nu har vi sett problemet med det skeva skyddet för rättigheterna. Det är inte så mycket ett problem, precis som Nils är inne på. Det stora problemet är inte inom de särskilt grundlagsskyddade områdena där vi dessutom ofta har etiska system som fyller på och som på det hela taget fungerar ganska bra. Det vill säga det pressetiska systemet för pressen och granskningsnämndens system för vissa etermedier. Utan det är framförallt utanför sociala medier. Men det går ju också ut och in. Och här är några exempel. Det första är inget exempel utan ett citat ifrån Carina Bergfeldt från Värvet tidigare i år, när hon sa, hon fick en fråga av Kristoffer om hur han hade upplevt sina 10 år på Aftonbladet. Hon har ju nu gått och blivit Sveriges Televisions reporter från
Washington. Ingen sa åt mig när jag började på Aftonbladet att jag skulle bli kallad hora varenda vecka för 10 år. Men så har det blivit, säger Carina Bergfeldt. Så har det blivit. Och här har vi några exempel på hur den här typen av angrepp på, och nu har jag valt att välja angrepp på yttrandefrihetens företrädare, det vill säga i första hand här journalister, för att visa att integritetskränkning och näthat har potentiella pris för yttrandefriheten. Irena Pochajva då, när den här händelsen inträffade, som jag tänkte tala om, reporter eller skribent på, hon var väl framförallt kolumnist på Nyheter 24, sen gick hon till Expressen ett tag och nu är hon chefredaktör för Veckorevyn. I kommentarsfältet till en artikel eller en kolumn hon hade skrivit så fick hon höra att det är feminister som Irena som förtjänar få en kniv uppkörd i fittan. Det här upprepades dessutom på 2 olika ställen. En åklagare åtalade för ofredande, fick en fällande dom i tingsrätten. Hovrätten friade och sa att yttrandefriheten gick före. Jessica Valenti är känd feministisk författare och tidigare, kanske fortfarande, jag vet inte, medarbetare i The Guardian. Hon skrev i somras, några av er kanske uppmärksammade det, för att det citerades av ärkebiskopen i en brännpunkts... Det heter inte det längre förresten, det borde jag veta. Det är min egen tidning. En debattartikel i Svenska Dagbladet. Så berättade ärkebiskopen om de här tweetsen som Jessica Valenti hade skrivit när hon berättade att hon var tvungen att lämna Twitter efter att hon hade fått våldtäktshot mot sin 5-åriga, tror jag det var, dotter under en period komplett med uppgifter om var familjen bodde. Så hon sa, jag kan inte längre vara kvar i det här forumet när min dotter som är 5 år utsätts för risk att bli våldtagen. Eller så upplevde hon det. Om det är reellt eller inte, det vet man ju inte med det här. Det är ofta reellt än man tror. Det ska man, för det finns ju någon slags myt om att what happens in den digitala världen stannar i den digitala världen. Så är det ju inte alls. Vi ser ju senast kampanjen mot en åklagare på Gotland som kulminerade med att det stod folk ute i hans trädgård och sen så var han inte längre intresserad av att fullfölja det är uppdraget. Eller han var säkert intresserad av det, men han mäktade inte med det. Eller i vart fall så tyckte hans chef inte det var en bra idé. Niklas Orrenius, hon jättekar väl inte, en av anledningarna till att jag tog det också, det är att hon också framhåller i den här otroligt ledsamma läsningen på Twitter att rättsväsendet måste göra något. Vi kan inte leva och verka i en situation där det här inte leder till några åtgärder från rättssamhället. Niklas Orrenius utsattes för kränkningar på Facebook där en kvinna, så det är inte bara män, det är viktigt att komma ihåg, skrev att en bra idé kunde vara att hälla avföring in i hans brevinkast och passade på att berätta var han bodde, vilket slutade med att det var åtskilliga personer som skickade små trupper till trapphuset där Orrenius bodde, där han inte längre kan bo, utan nu bor han någon annanstans med skyddad identitet. Vad får man säga och vad får man inte säga? Utgångspunkten är att man får säga vad som helst. Det måste man alltid komma ihåg. Utgångspunkten är yttrandefriheten. Inskränkningarna tar framförallt sikte på när yttranden kan skada någon. Sådana inskränkningar finns det på ganska många olika sätt. När det gäller kränkningar mot enskilda så är det kanske mest uppenbara exemplet är olaga hot. Men tänk även anstiftan till mord är ju ett yttrande. Att anlita någon för att döda någon annan, det är också ett yttrande. Där kommer man inte ens på tanken att säga, ja, men yttrandefriheten, det är inte ens en relevant invändning i de sammanhangen, men nog är det ett yttrande. Vi har ett antal olika kriminaliseringar som framförallt utgår ifrån att skadliga yttranden, där går gränsen. Och varför går gränsen där? Ja, för att man gör en avvägning mellan yttrandefriheten som ett grundläggande intresse och andra intressen. Skyddet för personlig trygghet och säkerhet eller integritet eller privatlivet. Hets mot folkgrupp och vissa andra brott tar istället sikte på kriminalisering av yttranden som hotar kollektiva intressen. Det gör även barnpornografibrott. Den har ett dubbelt syfte, den regleringen. Den skyddar idén om barnet. Det här kan man tycka är mer kontroversiellt. Och jag tycker själv att det är mer kontroversiellt. Jag säger inte att jag är emot hets mot folkgruppregleringen till exempel. Men jag tycker själv att det är mer ingripande och potentiellt mer svårmotiverbart att förbjuda kränkande uttalanden som inte har sikte mot en enskild människa som kan drabbas. Så här ser systemet ut. Nu finns det ett lagförslag som syftar till att på vissa sätt specificera det här, som Nils kanske vill följa upp med att säga att det är helt värdelöst. Jag tycker att det är ett bra förslag, för det var jag var med om att lobba in det och var expert i utredningen. Det syftar framförallt till att klarlägga var de här gränserna går. För som regleringen ser ut idag, det måste man komma ihåg. Det finns vissa regler som egentligen skulle kunna kriminalisera nästan allt. Ofredande regeln slutar med att annat hänsynslöst beteende kan vara brottsligt. Vad är ett hänsynslöst beteende? Ja, det kan för en domstol vara hur mycket som helst, om man bara vill. Lagen ger utrymme
för att betrakta oerhört många yttranden som brottsliga. Det är ju naturligtvis i sig ett problem att vi har den här regleringen som är osäker och oklar. Och lagförslaget syftar till att rätta till det. Vi har vissa kända luckor sedan tidigare. Lagförslaget försöker täppa till dem. Vad menar jag med luckor då? Jag menar saker eller företeelser som borde vara kriminaliserade, som enligt de flesta av er skulle vara kriminaliserade, som är närmast liksom anomalier i systemet och som ofta måste vara kriminaliserade på grund av att vi har underkastat åt Europakonventionens skydd för mänskliga rättigheter. Ett exempel kan vara det måste finnas ett integritetsskydd för människor som filmas när de försöker ta livet av sig på en allmän plats. För att ta ett känt exempel från Europadomstolen, PEC mot Storbritannien. Där har vi inget skydd idag. Så där finns det krav alltså på oss från mänskliga rättigheter. Men så finns det gränsfall också. De kanske vi håller på att se mejslas ut lite var de går. Får man kalla statsrådet för, eller får man säga dra åt helvete din hora i en livestream på YouTube om en minister? Och vad säger du? Det beror lite på sammanhanget. Ja, men och så i det här fallet så skulle jag väl säga att det inte är olagligt. Sen kan man ju diskutera etiken och lämpligheten och allt det där, men olagligt skulle jag inte säga att det var. Det krävs ytterligare någonting lite mer. Man försöker göra troligt att hon verkligen är lösaktig för att det då skulle bli brottsligt av det. Inte bara att ösa ett invektiv över någon. Det skulle inte räcka enligt mitt förmenande och borde heller inte räcka till att det skulle utgöra förtal. Inte. Varför ska yttrandefriheten i just det fallet väga över hennes rätt att slippa bli utsatt för kränkningar? Ja, när man väger friheten. Det är ju naturligtvis ständigt som du är inne på, som jag också begriper och ständigt har konfronterats med. Det är olika intressen som står emot varandra. Och det är avvägningen emellan dem som är grannlaga att göra. Va? Och om man tittar historiskt just på yttrandefriheten, hur stark den har varit, så är ju det bland annat till för att det är liksom en förutsättning för att samhället ska utvecklas överhuvudtaget. Och då får man faktiskt ibland också acceptera att det yttras saker som kanske både är kränkande och stötande och upplevs som upprörande av grupper eller individer. Det ligger i yttrandefrihetens intresse det också. Där har vi olika åsikter. För det här hör man ju ofta från den svenska yttrandefrihetens företrädare, att det har tjänat Sverige, det har tjänat staten, det har tjänat samhället. Jag tycker det är en avsyn på grundläggande rättigheter. För de är inte till för samhället och staten, de är till för människor. Det är mänskliga rättigheter. Att det sen kan främja ett offentligt syfte, det tycker inte jag är ett särskilt bra argument. Det intressanta är, när får den enskilda ett vapen att sätta upp mot staten, överheten och makten? Ja. Inkludera även medierna. Mm. Alltså, när du pratar om Mårten så framstår det ibland som att vi är tillbaka till Edens lustgård före syndafallet. Att vi, liksom, att vi liksom inte har någonting att skyla oss med, inte ens ett fikonlöv. Men vi har ju liksom en mängd bestämmelser i brottsbalken och många av dem finns även inom tryck- och yttrandefrihetsregleringen. Ofredande, olaga hot, förtal, förolämpning, kränkande fotografering, personuppgiftslagen, sekretessbestämmelser för att skydda den enskilde, hets mot folkgrupp. Så det finns liksom en hel arsenal för samhället att angripa de här yttrandena också. Det stora bekymret tror jag, och det brukar vi bli överens när vi har snackat en stund, det är liksom att av alla dessa hot och hetsbrott som anmäls till polisen så är det 4% som överhuvudtaget ens leder till att man inleder en förundersökning. Poliserna lägger liksom inte de här anmälningarna på hög utan då kör de i papperstuggen. Och det är liksom en toleransutveckling som man kan se i samtalstonen mellan enskilda. Och den stora faran är ju när den här toleransnivån även gröper sig in i rättssamhället och rättsapparaten. Och att man faktiskt då inte använder de möjligheter som ändå finns. Utan istället så tror du och andra då att vi måste ha mer lagstiftning. Vi måste liksom bredda brotten, olaga hot. Det ska vara att man skapar oro etc.
bättre. Va? Och det är mycket möjligt att man behöver skruva lite grann på den där lagstiftningen som finns. Men varför? Varför ska den droppa in i tryck- och yttrandefrihetsregleringen? Det är ju vi överens om att det i huvudsak sköts på ett korrekt och bra sätt. Vilket också ett antal grundlagsutredningar har slagit fast. Att det är inte där bekymret är. Och det säger ju även Antemar i den utredning som du var med och lobba fram. Att det är inte där bekymret är. Nej, men låt då för hela friden det här tryck- och yttrandefrihetsrättsliga området vara i fred då. Sätt in åtgärderna på det. Men framför allt, se till och använd dem. Men det vill du inte. Du vill ju inte att ofredande regeln ska användas på alla hänsynslösa uttalanden. Vilket man kan göra även på TFYGL-området. Om vi verkligen skulle använda de regler som idag finns. De oprecisa regler som finns. Ta BBS-lagen, ta ofredande regeln. Vi skulle kunna smacka ner mot medier så det sjunger om det. Om vi använder lagstiftningen till sin fulla potential. Ja, men gör det. Jag har inget emot att BBS-lagen, lagen om elektroniska anslagstavlor, tillämpas. Jag kan se en poäng i att tillföra ytterligare de där brotten som utredningen vill där. I form av hets mot folkgrupp. Så jag är inte emot att skruva på de lagar som finns. Men för hela friden, tro inte att lösningen ständigt är nya lagregleringar som gör att jurister som Mårten och andra har sin försörjning tryggad. Va? Utan... Ni, har du fått betalt för att komma hit? För det har bara inte jag. Vi får varsin sån där choklad. Vi får choklad sen. Den choklad sen som vi blir snälla. Ta det här med Hora och statsrådet. För jag tror precis som du säger Nils att i det här sammanhanget skulle förmodligen inte vara tillåtet. Men återigen har vi ett problem och det är att regelverken är oklara. För kanske inte. En polisen blir kallad för jävla snuthora. Det ansågs inte vara otillåtet i en prövning i Svea hovrätt, tror jag var. I en hovrätt i alla fall för några år sedan. Nej. Instagrammålet, där var det flera av målsägandena som hade blivit kallade för hora. Och där dömdes alla, inte bara för förtal, utan för grovt förtal. Där fanns det en kontext. Men för varje enskild var inte kontexten alltid så vidrig. Utan helheten var vidrig. Men det är ju den enskilda kränkning som var. Jag tror att hindren är betydligt mycket större än vad Nils säger. Och jag tror att hindren mot lagföring mot vad som bör vara otillåtet delvis faktiskt hänger ihop med reglerna. Men precis som du så, så håller jag med om att ett stort problem är ineffektivitet i rättsväsendet. Ja. Men alltså sådana här enstaka förlöpningar, så vidare det nu inte är någon kultur på det där moderata kansliet, att man då titulerar ministrar på det där sättet, va? Men alltså, i debatten så måste man ändå ibland också acceptera att man i upphetsningen säger ett ord för mycket. Ja, men det håller jag med om. Utan, du kan liksom inte hålla på och lagföra en avvägning mellan intressen. Är yttrandefriheten viktigare än andra fri- och rättigheter i just det här fallet? När man säger dra åt helvete din hora till statsrådet. Jag tror för övrigt att den typen av uttalanden också har en väldigt stark negativ effekt på samhället i förlängningen. Den förroande. Vi bara titta på de liksom, bildklipp som nu kommer in för USA där man highlar på mötena. Det är liksom en förroande utveckling tror jag. Jag tror att hindren är bara för att avrunda det jag tänkte säga då, mot att vi har... Jag tror precis som Nils säger, en ineffektivitet i rättsväsendet är en aspekt av det. Att 4% av alla anmälningar, där dessutom Brottsförebyggande rådet kom fram till att många av de anmälningar som inte ledde till någon åtgärd var riktiga anmälningar, liksom som borde tas på allvar. Det förklaras med ineffektivitet, jag tror det förklaras med organisationens, alltså själva strukturen, jag tror det förklaras med resurser, jag tror också väldigt mycket det förklaras med attityd. Men reglerna används alltså inte så som de kan användas. Irena Pashaj-fallet är ett exempel på det. Sen så har vi inom det särskilt grundlagsskyddade området ett extra problem. Det är att hela det processuella systemet är riggat till fördel för yttrandefriheten. Man har en juryrättegång i de här sammanhangen. När juryn säger att någon kränkning eller något otillåtet enligt till exempel tryckfrihetsförordning inte har skett, då får man inte ens en riktig dom. Man får inte en dom. Man får ett ja eller ett nej. Man får ingen motivering till varför man förlorade mot giganten Aftonbladet när man står där ensam längst ner i samhällsstegen för att ta Lex Base-målet som ett exempel på de som där var det Lex Base som var svarande. Det där kan vi ta ett helt seminarium om juryinstituten. Och så kan man inte överklaga. Det är ett riggat system. Du kan inte överklaga en friande dom. Och det, yttrandefrihetsintresset
har ju då under de här århundradena, med erfarenheten av det som var före 1766, har ju fått den här starka ställningen, eftersom lagstiftaren då alltid har sett att det här är så viktigt. Och sen är det ju på det viset att det är ju inte fritt fram för allting, inte, utan det finns ju begränsningar i de här brottskatalogerna som är både i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Det är ju svårt att vinna de här målen. Ja, men samtidigt säger du att det är ju inte där bekymret är. Nej, jag säger att inte bara men samtidigt där. Så tycker du att vi ska riva upp det regelverket. Jag börjar om. 250 år för länge. Nu avrundar vi den här jävla tryckfrihetsfesten vi har haft här det här året med att starta om. Nej, det tycker jag inte. Men jag tycker att processordningen, bara för avslutningsvis, den här titeln var ju yttrandefrihet, integritet eller näthat och yttrandefrihet igen eller något åt det hållet. Vad hände med Pochard, Bergfeldt och Valenti? Alla har lämnat kommunikativa plattformar. Det är där vi är idag. Och det ser vi ju. OSSE har gjort en rapport som visar att särskilt kvinnliga journalister skräms och hotas bort från sina yrken runt om i världen. Vi ser det även i Sverige. Vi ser från utgivarnas håll upprop närmast för att man måste ingripa hårdare mot de angrepp och de hot som drabbar redaktioner. Vi ser det inte bara mot journalister. Vi ser mot andra företrädare för vad som kan kallas för det demokratiska samhället, kulturarbetare, i viss mån politiker. Och vi ser, vilket är det mest deppiga, vi ser ett rättssamhälle som har kapitulerat. Jag var uppe på ett av departementen, jag ska inte säga vilket, rätt nyligen och pratade om de här frågorna om kränkningar på nätet och sånt. Och då frågade jag ministern som hade bjudit in till ett samtal: anmäler du själv alla hot och kränkningar som du blir utsatt för? För ministrar blir ju allihopa utsatta för otillåtna saker. Hon kunde inte svara på frågan. Vände sig till statssekreteraren. Ja, det hanteras ju. Fråga en domare. Fråga någon av cheferna på domstolarna. Vad händer med alla de hot? För det är många. Och kränkningar, förtal. Vi fick höra bara för i förrgår att alla domare är pedofiler. Och man pekade bland annat på Twitter. En känd person pekade ut alla ledamöter indirekt i högsta domstolen som pedofiler. Tror ni att någonting av det här anmäls? Domarna anmäler inte brott mot sig själva. Varför då? 4% leder överhuvudtaget till en förundersökning. Resten läggs i papperstuggen, som Nils säger. Och då, du har en poäng. Då spelar inte så stor roll vad vi har för regler. Sen ska man ju, jag håller med om att det är ett stort bekymmer, de här hoten emot personer som har en viktig roll i samhället, domare eller journalister också. Och det där är ju också någonting som polisen och säkerhetspolisen inte har tagit på allvar. Nu börjar det att ske en förändring av det här, tack vare då att branschorganisationerna ger sig på polisen och säger att det här måste ni ta på allvar nu, det här måste prioriteras, va? Men det är klart att det är ett oerhört bekymmer att personer då ger upp och inte vill bli kölhalade på det här sättet som sker på nätet. Men lösningen är inte att riva upp tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen, för det är inte där bekymren är, precis som Mårten håller med om, utan det är i de här vita områdena. Sen kan man ju också säga då att de här tre nu då har lämnat den offentliga scenen, så kan man ju också se det som ändå positivt att den här moderata kommunikatören har ju lämnat den offentliga scenen också. Det har liksom ett pris, inte bara i form av böter utan även socialt, att man då låter som om man var placerad på något logement på ett regiment eller en drängstuga. Det har ett pris. Och på samma sätt, det här förtalet som skedde emot Olof Palme i filmen Call Girl, där vägrade ju justitiekanslern att väcka ett allmänt åtal för förtal. Men istället så var det då en offentlig diskussion där bland annat jag deltog i Expressen och andra, där man sa till de där filmmakarna: gå in och klipp om, gör om. Och det slutade just i det också. Så liksom en offentlig debatt har ändå en, så att säga, läkande effekt och kan reparera där rättssamhället kanske inte borde ingripa eller inte vill ingripa. Så underskatta liksom inte möjligheterna och diskutera personer och enskilda rätt, va? Och då får jag be att tacka. Men fick ni igång blodomloppet? Ja.
Jag har en fråga bara. Du skulle ju ställa elaka frågor, lovar du mig? Ja, men jag hann ju inte ens med, ni gick ju igång. Ja, förlåt. Ja. Men jag har en fråga som känns som ni inte har. Facebook, Google, så att säga, de. Vilket ansvar har de i det här? Vi vet inte. Nej, egentligen så... Alltså om du menar rättligt ansvar så är det delvis oklart. Ja. Alltså på det hela taget, de särskilda reglerna som Nils tar fasta på och fokuserar på gäller ju normalt sett inte för de stora IT-giganterna. Vad gäller för vanlig lagstiftning då? Kan den användas till exempel för underlåtenhet att ta bort något? För det är ju sällan Google eller Facebook själva står för till exempel ett hot. Och där är väl den allmänna uppfattningen att i princip så ansvarar man inte, men att BBS-lagen som den heter, som har ett andrahandsansvar, skulle kanske i vissa fall kunna användas, i extrema fall, för vissa typer, till exempel för uppvigling och barnpornografibrott, men troligen inte det heller. Så att det, ansvaret finns i princip inte där. Det här är en väldigt viktig och stor fråga, för det handlar om distributionen av yttranden. Alltså den svagaste länken emellan den som tänker en tanke och den som är avsedd att ta emot den. Alltså distributionen av yttranden. Och där har vi ju faktiskt den ordningen idag, att när det gäller skrifter och tekniska upptagningar så är det så att det kommer ett antal nazister till posten med tidningar som uppenbarligen utgör hets mot folkgrupp. Så posten ålagda att distribuera de här tidningarna ändå. Det finns en distributionsplikt och den är ju till för att det först när någonting är offentliggjort som samhället då ska gripa in emot den som är ansvarig för yttrandet. Den där distributionen går ju att överföra till de här teleoperatörerna som då inte själva figurerar ut, och Telia och Telenor och Bahnhof och allt vad de heter. De har ju liksom ingen skyldighet att hålla koll på, eller rättare sagt, de får inte titta vad det är som passerar genom deras ledningar. Jag är rådgivare i bredbandsbolaget Tvisten för just informationsfriheten. Ja. Så jag står emot, jag har skrivit utlåtande för telekombranschen. Men de här IT-bolagen är ju lite annorlunda, för de står ju för mer än bara transporterade data. Jag håller med om att det är bekymmer. Men ger man sig in i det här och ska angripa distributionsledet så är man inne på en väldigt farlig väg. Ja, men jag håller helt med om det. Så det Precis, men vad bra, då vet ni det nu. Nu har vi fått svaret att det är liksom Facebooks fel med massa saker. Ja, det kanske inte det är så enkelt. Jag hade då gjort lite frågor, men som ni såg, jag hade till och med gjort en jättesnygg bild av det här. Men man hinner inte med de här två giganterna. Tack så hemskt mycket. Fantastiskt roligt. Nils, vi tar det här snart igen. Ja.